när ni åkte cykla, trampade dressin. Det var ju fan trän överallt. Men sen när vi kom någonstans så såg det ut som att vi var på safari. Men det var ju tur att ni inte hade någon mygg. Åh gud, vi är inte i Sverige längre. Det är djungel. Snart kommer Tasha. Ja, you wish. Så nu har vi fartkamera ahead. 70 km in the hour. Information om 500 meter.
väldigt mycket information. Ja, exakt. Stormen var jämna med marken. Och han såg att det funktar. Krist informationen inte vet. Kronos är nu mera nedlagt. Ja, fan ska man tolka det där? Thank you.
så. Det ser bättre ut där. Varför då? Jag kommer ramla. Men man skulle nog behöva ha det här kopplet på sig när vi låter på sån jobb i ljud. Så att vi står här. Ja, men eftersom man inte ser den. Va? Eftersom den här... Jag undrar vad de säger till varandra. Åh, trevligt. Mamma, Jesu. Nu får du sluta dra. Om du inte vill att jag ska landa på dig. Okej, så nu kommer en brandtrappa. Ja, men där har man ju i alla fall någonting att hålla sig i. Jag får någon byta. Jag vill ta kort innan du går. Ja. Ja, vänta. Det är nu som det blir temperaturskillnaden. Ja, det känner man. Åh, oh, här. Åh, oh, shit. Hit. Varför tog du inte tjocktröja? Nu börjar jag ska tända. Åh, oh. Fy fan, vad skönt. Fattar gå ner lite en jättevarm sommardag. Kolla, hör du här. Det är ju... Va? Det blir ju rik i munnen på en. Men hallå, varför har vi ingen ficklampa? Ja, ficklampa hjälper inte ens. Va? Det här går ju inte. Ja. Bara så ni vet det så filmar jag. Så ljudet får vi väl ta bort. Nej, men... Och jag vet inte hur det blir när jag filmar. För jag försöker ju ha koll på hon också. Ja. Jag är med fast bakom mig. Okej, jag har ankor under fötterna. Vad ser du så? Va? Mamma har ankor under fötterna. Ser du som han kan få? Nej, mamma har ankor under fötterna. Jag ser du som han kan få. Men det var skönt här nere. Ja, jag vill också titta. Oj. Det är ju en liten sån där inhåll där. Ja, det såg jag. Thank you.
Det var inte jag, det var ju grottspöket. Grotttrollet. Grotes, eller? Var grottspöket grotes? Ja. Frank Jesu, vad är det som händer? Åh, oh, jävlar. Upp. Shit, vad jag är omfådd. Ja. Galet det här kommer ut ifrån. Shit, vad jag är omfådd. Är du? Nej, det här såg man ju inte. Ja, det är bra. De har lagt virke här också. Ja, här. Extra. Trall. Undrar vad de ska göra. Så vart det över. Reserv kanske. Ifall någonting går sönder. Det var ju... Men tack, Jesus. Läckert. Nej. Titta, det sitter en padda där. Var det de som visade på det där? Ja, de stannade och tittade på det. Bufo, bufo. På latin. Där ni. Hur var det där borta? Jo, det var coolt. Men var det slutet? Var det slutet? Ja. Alltså, myggbett. Jag hade fått vara redan. Vad sa du? Det är fejkgröt.
Kissus. Kissus. Ja. Men jag ska försöka filma i hela tunneln sen. På något vänster. Nej. Patrik, han ville filma tunneln. Into the dark. Jag undrar om vi får möte där framme. Bländar du folk som kommer? Svag belysning, det kan man säga. Nu ska vi se. Keso. Du behöver inte lukta på alla. Det rann ner mellan tupparna på mig. Ja, men... Kommer det en hund fram, eller? Okej. Va? Nej, men jag hoppar ner åt sidan. Vart är de? Ja, jag hoppar ner. Keso. Kom. Usch, vad han var skitig. Ja. Ja. Han sa ju inget. Det var ju tur att det var där borta och inte här. Kolla vattnet. Mm. Jag har gått ut där. Jag har snitt ingen täckning. Var det där? Det är något konstigt. Det är så svalt och skönt där nere. Där är du bara på att snubbla. Nej. Jag trampar bara på kanten mot sten. Ja, men på riktigt, man bara hoppar mellan stenarna och...
du vet, det här är livet Keso vill ha. Stannar han och luktar på växter. Det är bra att han stannar så får mamma. Annars. Alltså du får fan hämta upp bilen. Ingången alltså. Nej. Så farligt är det inte. Gör han. Oh. Fy 17, det var ju värsta aircondition och iskallt nere under jord och där nere överhuvudtaget. Sen kommer man tillbaks upp för första trappan och bara som går in i en vägg. Vart det ju hur kvalmigt som helst och syret försvann ju. Åh! Men mysigt var det. Riktigt läckert gjort. Åh, ursäkta att jag flåsar. Där nere var vi. Gott om parkeringar, men det är många här, så det är fasiken fullt. Inte riktigt fullt, ser jag nu. Kommer bilar hela tiden. Där står vi. Framme äntligen.